det får det vara. Välkomna tillbaka. Jag sitter och pratar med Christian Fredriksson som bor i Bromma och som sitter här med mig och som ska skrapa Triss. Varmt välkommen hit, Christian. Tack så mycket. Jag sa ju Christian först, men så fick jag lära mig att Christian... Är det dialektalt? Det är väl skånskt. Det heter ju Kristianstad till exempel. Ja. Och inte Kristianstad. Så att, nej, men precis. Jag tänkte att det kunde vara lite, för man hör ju att du kommer från söderifrån. Yes. Skåne. Det stämmer. Malmö? Ja. Haha. Ja. Hur känns det att vara här då? Jo då, det känns bra. Mm. Lite pirrigt är du alltid. Ja, du ska få skrapa fram... Ja, vi vet ju att du får i alla fall en hundring. Ja. 100 000. Ja, det är ju inte dumt alls. Vad har du slösat bort de pengarna på i förhand? Ingenting än faktiskt. Eller, ja, jag kanske har gått ut och ätit gott i sig någon gång. Men, ja, jag kan tänka mig det. Mm. Men du ska få ta en låt. Tack. Jag vet att du har ju faktiskt sommarställe på Österlen. Ja, det stämmer. Det är väl ett slukhål när det gäller pengar. Ja, det är så att jag kan nog behöva de där 100 000. Här, ja. Ja, det finns alltid saker att stoppa pengar i. Varsågod. Tackar, tackar. Så ska vi se. Ska jag sätta igång? Ja, det tycker jag. Så. Jag måste bara fråga, hur kommer det sig att du bor här uppe i du bor ju i Bromma utanför Stockholm? Men som alla andra, man får jobb. Ah, så flyttar man. Det var hit. Jobbet som så är det. Lockade hit dig. Ja. Yes, så är det. Varsågod och börja skrapa. Tack. Tänkte annars är det ju så vansinnigt vackert där nere. Där det är det. I alla fall på sommaren. Ja. Ah. Men det finns någonting kargt och lite så här vemodigt som jag gillar även andra årstider. Ja, vemodigt är inte så tokigt. Om man inte bor för nära havet, för det hör man knappt vad man säger. Nej, liksom. Det kan vara stökigt. Mm, ja. Men det är samma sak på Gotland har jag tänkt på. Det finns ett vemod på Gotland som man har någon slags märklig relation till. Det är härligt och läskigt på samma gång. Än så länge så har du inte två av någonting, så vi har ingen föraning om vad som komma skall. Nej, jag har faktiskt två av... 5 miljoner. 2 på 5 miljoner. Om jag ser rätt upp. Ja. Det hade ju kanske också funkat. Men det känns som att du räknar med 100 000. Ja. Jag tror att det är säkert att göra det, vilket ju är väldigt trevligt alltså. Ja. 100 000 skattade kronor. Det är mycket pengar. Mm, det är bra. Mm. Så. 2 på 100 000. Ja. Och 2 på 5 miljoner. Brukar avgöras på sista i för sig. Så. Att... så. Och två på en halv miljon. Har jag berättat om han som fick 50 000 och sa att det var en piss i Mississippi? Ja, man kanske redan pengar innan. Ja, jag vet inte. 2 på 1/4 miljon också. Det avgörs på sista. Så, nu ska vi se här. Ja, men visst blev det 100 000? Det blev 100 000. Inte illa? Så, nej, det är inte illa. Är det verkligen inte illa? Nej, verkligen inte. Kommer du plöja ner en del i huset på Österlen? Det kommer det bli, ja, absolut. Ja. Det behövs göras en del. Och så extra fina julklappar i år. Kanske det, ja. Stort grattis.